nu står vi äntligen vid Salo Jäknas glaciärport här och Micke har lovat att försöka vada in i passagen där. Jag tror att det går, men själv är lite tveksam. Jag kände på vattnet och det var lite för kallt tycker jag. Det var lite varmare så hade jag kunnat gjort det. Ja, i mitten av bilden där hade man nog kommit in några meter i alla fall. Där får man till vänster får man simma.